någon mer? Är det mer? Ja. Jag finner inte. Since the pigs ate my little brother. Boy, you stupid. Jävlar! Till kameran höll förhoppningsvis. Det är varit bra! Bra! Han boltar ju skotern! Hjälp han, Jocke! Well, I took a walk around the world to ease my troubled mind. Dark side of the moon. I feel there's nothing I can do. Yeah. I watch the world go to the dark side of the moon.
moon. After all I knew it had to be something to do with you. I really don't mind what happens now and then, as long as you'll be my friend at the end. If I go crazy, then will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there holding my hand? I'll keep you by my side with my superhuman might. I will keep, took for granted all the times I never let you down. You stumbled in and bumped your head. If not for me, then you'd be dead. I picked you up, put you back on solid ground. If I go crazy, then will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there holding my hand? I'll keep you by my side with my superhuman. Petter! Hva faen er det? Hør du vaken? Det er klart det var det tok faen. For da er det ufølgelig. Det er en blant rød prikk. Jeg tror du skulle ikke lure meg. Hva? Hva sa du? Rød prikk. Du rød prikk. We'll be right back.
the cause to leave the blood stay in the veins. Det är typ fjant eller fjant i sig. Han kastar med rätt hand först. Sanda mina ord. Jag har någonting där i man. Han kommer att brinna upp bilen. Det var en tändare. Inte nu. Nej, inte nu. På macken. Inte nu. Jävla idiot. Så jävla säpen. Det skulle vara. Går det bra? Tanken för fan. Backa mitt i nå. Backa in i snödrivan för fan. Backa in i snödrivan! Backa in i snödrivan så fan, han sprängt den. Det brinner inne i bagaget då. Åh satan! Ös med snö, grabbar! Jävligt med snö! Åh, fy fan! Det var bland det roligare på länge.
på andra sidan så är det en ljuslagare. Jesus Christ. Olle! Du landade för fan in i träd. Går du nå? Jag landade. Hur som helvete ska jag? Det måste sätta. Kuken. Hålla trädet för fan. Jag insåg att det inte skulle hålla i varje fall.